vinden kom så sprang du bort från bordet. Nej, det gjorde verkligen inte. Jo. Nej. Du tog din iPhone och dina skihandskar och löp så fort du kunde bort från mig och barnen. Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Jag delar inte den. Du gråter ju inte på riktigt. Nej, det kanske jag inte gör. Men du, herregud. Turist. Visas på Simor, på simor.se och i våra appar. Superskurken Gru återvänder ännu skurkigare. Till sin hjälp har han sina döttrar och minionerna.